Stort grattis! Vad betyder det här för dig? Det betyder jättemycket. Det är superkul att visa att genom att göra ett bra jobb, inte kanske alltid passa in i den stöpta formen, visa att det går och att man som kvinna kan ta plats. Cool. Med dina egna ord, varför tror du att du vann det här priset? För att jag gör mer än jag pratar. Jag visar att det går. Har du några exempel? Nej, men det handlar dels om att jag själv i en väldigt mansdominerad bransch har tagit plats. Jag säger vad jag tycker och jag får ganska tunga roller. Och sen även när jag rekryterar andra, se till att kanske hitta dem som är de lite svarta fåren, som inte har rätt bakgrund, men jag ser kan göra ett bra jobb. Tack så mycket.